Hej Agnes. Hej. Hallå. Ska du skratta lite? Ja, skratta lite. Är det busig? Ja, det är busig. Ja. Är det busig? Ja, det är busig. Ja. Ja, vad du skrattar. Ja, vad du skrattar. Hej Agnes. Hej. Hej. Hallå. Hallå. Ja, vad du pratar? Ja, du pratar. Vad säger du? Ja, vad säger du? Oj! Sitter i halsen. Ja, sitter i halsen. Ja, sitter i halsen. Ja, du sitter i halsen. Undersökningen visar att de som använder e-spray är nöjdast. Så när du har ont i muskler och leder, prova e-spray du också. Ja, vad du pratar. Ja, vad du pratar. Ja, vad du pratar. Ja. Ja, vad duktig du är. Är du arg nu? Är du arg nu?